Hej och välkomna till MMA-svepet på MMA.se där vi pratar om all den senaste kampsporten som ni bör känna till. Mitt namn är Sebastian Vell Martinez och jag har som vanligt min korta medarbetare Mattias Andres med mig. Och vi har en spännande UFC-gala att prata om. Först ut, Mattias, hur hypad är du för den här UFC-galan som kommer nu? Robert Whittaker mot Kelvin Gastelum. Skala 1-10, alltså jag måste ändå erkänna, vi har ju tre galor som går av stapeln i helgen. Det är alltså Bellator, vi har UFC och vi har ju den godaste Jake Paul mot Ben Askren-galan. Jag måste erkänna att UFC ligger nog längst ner om man ser till helheten faktiskt. Mm. Om man ser till helheten. Det finns jättemånga matcher som är väldigt intresserade av att se här på UFC. Så det säger ingenting om hela matchkortet i sig. Det finns ett par riktigt bra matcher som jag hoppas att vi kommer kunna gå lite närmare på just nu. Men skala 1-10. 7? 6? 6-7? Ja, ja. Någonstans där. Mm. Alltså, absolut, långt ifrån en dålig gala, men alltså, den saknar den här star power. Det har ju varit många matcher som har fallit isär, tyvärr. Det var inte Robert Whittaker och Kevin Gastelum som bokades från första början, om vi säger det så. Ja, precis. Det skulle då ha varit Robert Whittaker mot Paulo Costa, vilket i stort sett hade, ja, alltså vilken firecracker av en match liksom. Nu får vi, alltså detta är ju egentligen en ombokning av en match som skulle skett om interimtitel. Robert Whittaker mot Kelvin Gastelum på UFC, och jag glömmer vilken av dem, men det var typ en numrerad gala förra året där i sista sekund så var Whittaker tvungen att dra sig ur på grund av ett problem med tarmarna. Nu har matchen bokats om och det är, alltså egentligen, det är väl fortfarande typ en titelchans-ish på spel. Mest för Whittaker, alltså, men det känns som att liksom matchen i sig har inte riktigt lika stor betydelse just nu på grund av hur Kelvin Gastelums karriär har gått sen denna matchen först bokades egentligen. Sedan de skulle ha mötts första gången så har ju Kelvin Gastelum ett matchfacit på 1-3, det vill säga 3 förluster, en vinst. Ingen jättebra statistik. Sen, visst, vilka har han förlorat mot? Israel Adesanya är en av de bästa matcherna av förra året. Ingen skam där. Split decision mot Darren Till. Heller inte hela världen. Och sen en submission förlust mot vår svenska Jack Hermansson, som är kanske den mest underskattade fightern i mellanviktsdivisionen. Absolut, och jag måste ändå säga, jag tyckte faktiskt att Gastelum besegrade Darren Till. Jag tyckte inte Darren Till förtjänade den. Så igen liksom, om man tittar på hans matchfacit, det berättar inte hela historien. Man måste ändå ta i betraktelse det absoluta krig som han hade med Adesanya. Jag har sett om den här matchen bara för att den är så otroligt bra, och man blir gång på gång förundrad över vilka platser de tog varandra till. Det är ingen annan som har gjort det med Adesanya, så det säger ganska mycket om vad han har för potential, Gastelum, när han väl är i rätt mindset och allting är på plats. Detsamma kan dock säga åt andra hållet, när han inte är i form. Då ser han ut som en helt annan fighter. Så det ska bli intressant att se vem som dyker upp när han möter Whittaker. För om han någon gång måste dyka upp och ha en bra dag i sitt jobb, så är det nu i helgen. Fast jag skulle säga att även om vi ser den bästa versionen av Kelvin Gastelum, jag vet inte om det räcker för, alltså, Robert Whittaker. Ända sedan han har förlorade sin titel, så har han faktiskt sett extremt bra ut sedan dess. Alltså han var ju nära på att avsluta Darren Till i deras 5-ronderskrig, och sen efter det så stängde han ner Jared Cannonier totalt, som var på så otroligt fin frammarsch i divisionen. Och det var många som tippade emot Whittaker i den matchen. Men nej, han bröt Cannoniers arm i första ronden och totalt stängde ner honom i en väldigt fin prestation. Jag undrar inte om Kelvin Gastelum är lite på nedgång, tyvärr. Och jag hatar att säga det, för att jag har alltid varit ett fan av Kelvin Gastelum. Men jag vet inte om liksom en poängvinst över Ian Heinisch säger så mycket. Ian Heinisch för övrigt också förlorat 3 av sina 4 senaste.
lite värt att nämna. Jag vet inte, jag känner inte att detta är... Jag menar, detta är en bättre match för Gastelum för att han har mycket mer att vinna på det. Men jag gillar inte hans chanser i det. Speciellt också att han tar den på kort notis. Jag tror man vill vara väl förberedd mot en fighter som har gått 10 ronder med Yoel Romero. Liksom. Du vill inte ta en short notice match mot Robert Whittaker. Plus att alltså, det var Gastelum gick ju hem med vinsten mot Heinrich, men det var inte som att han såg ut som en world beater där heller. Det var inte som att man blev otrolig, man ställde sig på taket och skrek att Gastelum är tillbaka. Ljummen prestation, om man får säga det själv. Nu blev det som att han fick den här matchen, men det känns inte som att det var baserat på vad han hade åstadkommit. Som sagt, han har en vinst på 4 matcher, utan det var ju lite mer slumpen som avgjorde eftersom så många matcher föll igenom. Mellanviktsdivisionen har ju varit ett ihopplock i stort sett, och tyvärr då så har vi hamnat med den här matchen. Men som du säger, det här är ju Robert Whittakers match att vinna. Sen om han faktiskt gör det, absolut, alltså jag tror det. Som du säger, han har sett otroligt skarp ut mot Adesanya. Det verkade som att det var hans huvud som spökade mer än någonting annat där. Han såg ganska off ut. Han såg inte alls ut som den här lugna versionen av sig själv. Når ut i sin fulla potential. Vi gillar lugna Whittaker, och han verkar vara på en väldigt bra plats mentalt sett, så det där är en farlig man att möta i så fall. Ja, så det låter ju då som att vi båda två lutar mot Whittaker via domslut. Ja, via domslut. Yeah. Nej, alltså jag är inte ens lutad. Alltså, jag har Team Whittaker helt och hållet i den här matchen faktiskt. Jag ser, ja, även om Gastelum har en riktigt bra dag, så... Som sagt, alltså, det ska mycket till. Alltså. Det ska mycket till. Ingen omöjlighet. Det här är MMA. Det är därför vi älskar sporten. Men absolut, Team Whittaker i den här matchen. Men det är långt ifrån den andra matchen som jag är riktigt exalterad över på det här matchkortet. Är det någon match som du tycker sticker ut lite extra? Jag gillar den delade huvudmatchen Jeremy Stephens mot Drakkar Klose. Jag tror det kan väldigt stark kandidat för Fight of the Night. Jag tycker att... Alltså, Drakkar Klose, han har visat att han har ingenting emot att vara i ett blodigt, onödigt, våldsamt krig. Det var det vi fick se mot Benil Dariush. Vinst eller förlust, han är i stort sett underhållning hela tiden. Och detsamma gäller Jeremy Stephens, som är tillbaka igen i lättvikt efter att ha varit, eller ja, han var i fjärdevikt ett bra tag i alla fall. Och han är lite grann lika samma sorts fighter, att liksom han går ut... Alltså för att kriga, och vare sig det blir vinst eller förlust så kommer han lämna allting i buren. Och jag tror att det blir Fight of the Night. Jag skulle nog säga att det är den matchen som jag nästan ser fram emot mest faktiskt. Jag måste hålla med om det. Alltså, Jeremy Stephens är en av mina absoluta favoriter av den enkla anledningen att han fightas alltid som att det är på liv och död. Han har absolutely no chill. Det är inte så att han, när han väl går in i buren, så verkar det som att han inte har några som helst hämningar. Det kan till och med gå så långt att ibland så känns det lite, alltså det är som att alltså, är domaren inte där, alltså, han dödar människor. Han har verkligen den här mentaliteten, kill or be killed. Det fungerar obviously inte alltid till hans fördel. Han har inte en vinst på 5 matcher just nu. Men det säger nog också ganska mycket om hur UFC värderar honom. Delad huvudmatch, han har inte haft en vinst på 5 matcher. Ändå så har han alltså en sån position på det här matchkortet. Så de förstår nog vad de gör när de matchar de här 2 fighterna tillsammans. Så absolut en fight of the night kandidat innan startsignalen ens har ljudit. Oh ja, absolut. Det är värt också att nämna bara att liksom, att inte ha en vinst på 5 matcher låter extremt dåligt. Och det är absolut inte bra. Värt att nämna att en av de matcherna är no contest, så det vill säga inte en förlust. Och de andra, och förlusterna är mot Calvin Kattar, Yair Rodriguez, Zabit och Jose Aldo. Alltså... Topp 5 i fjärdevikt, ja. Liksom, så inte hela världen. Ja, jag håller med dig om Jeremy Stephens. Hans intensitet är någonting helt, alltså, han slåss som att han är Liam Neeson i Taken och någon har kidnappat hans dotter.
Och han kom... Jag vet inte, såg du intervjun som han alltså nu inför matchen? Han är ju då en helt annan plats rent mentalt. Han har blivit nykter. Han var väldigt öppen med de problemen som han har gått igenom med sin mor som då varit en missbrukare. Och han är på en helt annan plats mentalt. Och det är alltid en aspekt som jag tycker är intressant att utforska. Och man ser då hur det här kommer påverka honom. Han säger då att han har tagit gjort stora förändringar i sitt privata liv. Kommer vi då få se en ny start i så fall? För det kan ju då markera en förändring i hans karriär då. Skulle vi då kombinera den här intensiteten och den här krigarmentaliteten som han har med att han faktiskt mår bra mentalt, kan fokusera på sin träning och sin karriär? I så fall, vad händer? Det kommer vi få reda på nu, Ellen, och fett taggad inför det. Hey, when he knocks people out, we don't fucking move. So... Fuck yeah. Om vi kollar till resten, för att i princip där skulle jag säga att min liksom exalteringsnivå nästan halveras om man kollar till resten av matchkortet, som jag inte tycker är särskilt, alltså resten av huvudkortet, André Arlovski mot Chase Sherman, jag är tyvärr fullständigt ointresserad. Arlovski, han har blivit lite av en måttstock för up and coming heavyweights, vilket inte fel, men jag tycker han fightas inte riktigt superspännande, eller inte lika spännande som han har gjort tidigare. Chase Sherman är lite av en sådär sisådär fighter som inte imponerat jättemycket. Abdulrazak Al-Hassan är en väldigt kul fighter, men det är lite sådär att typ Jacob Malcoon är inte jätteintresserad. Jag tror det blir en seger för Al-Hassan, men jag hade velat se lite mer underhållande motstånd. Och jag tycker detsamma gäller Violent Bob Ropps, Luis Peña mot Alexander Munoz. Peña alltid kul, men jag hade velat se liksom en lite starkare B-side på båda de här matcherna. Absolut. Som du säger, alltså, vissa av de här känns ju ganska obalanserade och det kan ju gå lite hur som helst. Det känns som att de har blivit matchade för att faktiskt få dem lite back on track, speciellt Abdulrazak Al-Hassan som har faktiskt haft, han var ju en av de hetaste namnen och han har två förluster i rad nu, varav den senaste var riktigt brutal. Men han har ju potentialen och det känns som att UFC vill försöka visa publiken det. Han har fortfarande en bra spot på huvudkortet. Han har fått en match som han bör vinna. Men jag håller med där. Alltså, jag hade gärna velat se honom mot bättre motstånd. Vi ser ju annars så ser vi några bekanta ansikten på matchkortet. Tracy Cortez mot Justin Kish. Kommer kicka av, det är ju huvudmatchen på underkortet. Tracy Cortez. Jag gillar Tracy Cortez, jag gillar henne väldigt mycket. Vi gillar Tracy Cortez, Team Tracy Cortez hela dagen på MMA-nytt. Vi har inte ens pratat med resten av våra skribenter, men vi tar det beslutet rakt upp och ner, alltså, här och nu. Helt ärligt, om de inte är Team Tracy Cortez, då ska jag se till att de får sparken helt enkelt. Ja, någonting måste jag göra. Så det där är odiskutabelt, det är ingenting att argumentera för. Justin Kish har vi inte sett på fett länge, så det kändes som att hon försvann där ett tag. Men alltså, när jag väl tittade igenom hennes matchkort, hon var ju med på hon körde två matcher i 2020. Hon har en vinst på fyra matcher. Så lite samma sak som vi pratade om tidigare. Bygga upp en fighter med hjälp av en annan. Är det så att Justin Kish vinner? Alltså absolut, hon är ingen dålig fighter, men hon har inte blivit satt i den här positionen mot Tracy Cortez för att gå hem med vinsten. Igen en fördelaktig match för Cortez. Skulle du säga att Justin Kish inte har varit skitbra med tanke på vad ja, om ni fick den där, om ni tog hem den referensen, kudos till er alltså. Det där är kanske inte någonting som hon vill bli känd för, Justin Kish, men jag tror det är alltid någonting hon kommer att dras med för resten av hennes liv. Jag vet inte om du vill gå närmare i detalj på vad som faktiskt hände. Jag säger googla det alla där hemma. Gör det på jobbet. Googla Justin Kish.
Gör det på jobbet, exakt. Jag skulle säga att den enda matchen som jag... Jag tycker nästan den blev alltså, snopen på att hamna på huvudkortet. För jag tycker faktiskt denna matchen är väldigt bra. Tungvikt, Alexander Romanov mot Juan Espino. Två tungviktare som, från Europa som har varit väldigt mycket på framfart. Juan Espino var ju vinnare av The Ultimate Fighter Heavyweights. Och han är ju en väldigt duktig grappler. Och sen så har vi Romanov som representerar den här nya eran av fighters från Moldavien. Av någon anledning, sen 2020 framåt, har bara fighters från Moldavien exploderat i popularitet. Vi har Yuri Lapikus i One Championship bland andra. Och ja, det är många fighters där. Han har faktiskt två raka vinster i UFC, båda två via submission. Och nu möter han Juan Espino som har sett väldigt, väldigt bra ut också i, och också är en väldigt stark submission fighter. Jag tror vinnaren här kan ta ett kliv fram mot topp 15-rankning. Mm. Ja, absolut. Det är alltid intressant med en obesegrad fighter. Och speciellt när de faktiskt har blivit testade i UFC också. Alltså det är ju någonting som är väldigt tilltalande med den där nollan som man alltid vill se. Okej. Finns det någonting, kan han backa upp det? Han har gjort det två gånger just nu. Om man faktiskt tar hem den här vinsten också, det öppnas upp väldigt många dörrar för honom. Så absolut en match att hålla ögonen på. Utöver det så måste jag faktiskt säga, så det är inte så mycket mer det som exalterar mig. Jessica Penne är tillbaka, varit borta jättelänge. Hon är också och jättemånga förluster. Tyvärr väldigt, jag vet inte om jag vill gå så långt säga som en tragisk historia kanske. Alltså hon har ju blivit avstängd av USADA. Och det blir ju väldigt dåligt där. Hon blir avstängd väldigt, väldigt länge. Ekonomiskt bakslag självklart. Hon har inte fått möjligheten att rent få sitt namn. Det blev väldigt, väldigt krångligt där. Nu är hon tillbaka, men igen liksom inte många vinster. Lupita Godinez måste erkänna, har inte en aning om vem det är, tyvärr. Sen ersättare, okej. Okay. Sen har vi Gerald Merchart som är intressant av den enkla anledningen att det var ju han som var på the receiving end av Kamsat 17 sekunders knockout. Han vars karriär Kamsat dödade. Ja, alltså det som faktiskt är ett genomgående tema under den här UFC-galan, det är ju faktiskt att vi har ju otroligt många fighters med otroligt, alltså som har rejäla svackor i sina karriärer. Merchart, ännu en fighter som har en vinst på 4 matcher, varav den senaste då var den brutala knockouten mot Kamsat. Det kommer ju bli intressant, för det här har ju kommit att bli lite av en följetong att Kamsat dödar fighters karriärer. Båda de två som han besegrade i sina rekordsnabba vinster, båda de är ute ur UFC. Förlorar Merchart den här också, han är också ute. Alltså, yeah. Det kan jag nästan med garanti säga. Jag skulle säga detsamma gäller hans motståndare Bartosz Fabinski, som kan vara den tråkigaste fightern åtminstone i den divisionen. Han har också förlorat 2 av sina 3 senaste. Värt att säga också Violent Barbaras också förlorat 2 av sina 3 senaste. Det är många fighter, alltså jag skulle säga den enda som är riktigt het, eller de enda som är riktigt heta på framfart av hela kortet, det är Whittaker, det är Romanov och Espino. Jag skulle vilja säga att det är de enda som verkligen är heta just nu, som är på en bra vinst vid sådär. Resten, det är liksom mer förluster än vinster i deras senaste. Ja, alltså inte att glömma heller Tracy Cortez. Shout out to Tracy Cortez. Jag kommer aldrig glömma Tracy Cortez. alltså nej, men alltså man får ju sätta det lite i sitt sammanhang. Alltså det här är en gala som konkurrerar med Bellator. Det här är en gala som konkurrerar med Ben Askren och Jake Paul-galan. Det är ingen slump att den här nivån av fighters och de här namnen finns på det här matchkortet. De vet att det är redan kört här, så varför ens försöka? Det här matchkortet är väldigt, alltså vad ska man säga, det är ju väldigt topptungt, eller vad fan man kallar det. Det är i stort sett den delade huvudmatchen som kommer få folk att tune in. Och sen resten så kommer ju antagligen publiken delas mellan Bellator och först och främst Jake Paul-galan som går under samma dag till och med. Vilken gala kommer du kolla på? Jag
Jag kommer försöka kolla på Bellator om jag kan hitta ett lagligt sätt att göra det på. Och sen om jag måste välja mellan Jake Paul och UFC så kommer jag faktiskt kolla UFC. Men jag kommer ha Instagram öppet där jag tyvärr kommer se Ben Askren bli toknockad i en GIF. Så. Nej, det är ett samtal som vi lämnar till senare. Mm. Så, oavsett vilket, det är en helg med otroligt mycket våldsamheter och spännande saker att titta på. Inte lika mycket UFC som de andra om jag får säga det själv, men det saknas ju inte matcher som det faktiskt kan slå gnistor om. Så kommer jag absolut kolla på den här galan. Kanske inte med den här otroliga hypen som jag oftast brukar ha inför en UFC-gala dock. Ja, oavsett så är vi kampsportsfans ganska bortskämda denna helgen för att vi har så pass mycket som väntar oss. Och det är någonting vi alltid är glada för, vare sig korten är superkort eller inte. Och låt oss veta vad ni tycker i kommentarsfältet nedan. Whittaker eller Gastelum, kan Gastelum skrälla och säkra kanske den största vinsten i sin karriär? Vad tycker ni om matchkortet? Är det okej? Okay? Är det inte okej? Okay? Borde UFC steppa upp det lite grann? Det borde ni också skriva nedan. Detta var då MMA-svepet på MMA.se där vi diskuterar alla kampsportshändelser som ni borde känna till. Mitt namn var Sebastian Melo Martinez. Den där killen, den där korta killen där borta, han var Mattias Andres. Och vi ses igen i nästa avsnitt. Ciao! Yes!